Tjena grabbar, jag kom på lite hur jag ska göra saker och ting. Så där till exempel då så har jag bara gjort en chamfer eller fillet. Och det blir ju inte riktigt bra. Då har jag gjort den filleten på en edge. Jag tror jag gjort det på den. Och så gör jag väl. Nej, det var inte så jag gjorde det. Då blir den helt konstig, den fileten. Så jag tror att jag gjorde den på... Var det den? Då blir det något andra hållet. Då blir det något fel håll. Då tror jag att jag gjorde den på den. Och det går inte heller. Det var inte så jag gjorde fileten. Nu kan jag inte göra om det. Det var ju bra. Den då. Två edges. Den går inte alls den. Den går inte alls. Men. Den går inte så. Den. Det borde vara den. Då blir det något fel håll. Där har vi den. Så var det gjorde jag. Ja. Så jag kan dra den utåt. Så, och då blir det ju. Och jag kan till och med fortsätta där liksom förbi lite. Men det går ju som att den här är 2 mm så går det inte att köra den längre, den filleten. Men då ser ni ju liksom att det blir inte rätt form riktigt. Det är svårt att få till, så även om jag skriver in 4 där så blir det inte riktigt rätt form, har jag för mig. Den räknar inte riktigt rätt. Och tar 3 där så blir det naturligtvis platt så här. Och det går väl att göra så också egentligen, men det var inte det som jag ville. Utan jag ville ju få en korrekt rundning liksom. Så vi överdriver denna genom att bara sätta den på... Ja, 3,5 bara för att... Nej, vi sätter den på 4 så jämför vi med den, hur jag sen kom fram till hur jag skulle göra filleten. Så då gjorde... eller inte filleten, ja, urklippningen då. Då gjorde jag så här att jag... Ja, jag kom ju på att jag skulle göra filleten på bästa sätt. Jag valde sketch och sketcha på den. Och i och med att den... Det planet följer ju den här. Det är där jag sketchar hela eller ritar hela tiden då. Eller gör sketchen. Så när jag gör sketchen på den här och väljer P för projekt och väljer den, då får jag en bra projection utav den ytan. Då får jag 2 punkter som jag kan använda. Och så valde jag ju liksom 3-point circle. Poff. Så satte jag den i mitten här. Nu ska vi se vilket fasen är mitten. Ja, det är ju snyggt när man inte vet vilket som är mitten. Där säger den ju att det är mitten. Men på vad? Ja, jag hoppas att det här blir rätt. Så. Och så valde jag väl att köra en liten sån här. Jag tror inte jag behöver ha det. Jag struntar i det den här gången. Så får vi prova. Och så valde jag väl revolve. Och det kan jag ju inte välja då. Nej. Axis. Så. Select axis. Och då valde jag väl den. Och det kan du ju inte välja. Nej, jag gör så som jag gjorde från början. Så att den senaste sketchen, edit sketch. Och så valde jag att köra en middle line. Där, så. Där till änden på den här. Så. Finish sketch.
Och då fick jag ju någonting att mixtra med. Och så valde jag Revolve, den och den. Och select Axis. Puff. Klippte den ju där. Till och med klippte lite för djupt. Det blir en perfekt sfär runt den här. Och den här, nu ska jag ändra så att den är lite mer i mitten, den här. Edit. Så. Och den här vill jag nästan ha det till att den här är en bättre sfär än den här. Den här blir inte liksom riktigt bra. Jag vet inte vilket sätt som är det bästa. Och vill jag så kan jag ju liksom göra en mönster, en pattern, circular pattern. Och då vill jag ju väl ha features, och det är väl denna. Features och select axis. Och borde jag väl ha valt den. Så. Är den och klipper där i den. Jag vet inte vad som händer om jag skulle göra så. Om det blir något fel då. Eller om jag sätter 4 då. Vad händer då? Ja, då blir det mitt på den. Och väljer jag 2. Pattern av 2. Kan man. Och sen så kan man ju ha partial. Vet du vad? Jag kan välja att jag vill ha 3. Och så partial. Så kan jag justera var jag vill att den ska hamna. Så då kan jag ju liksom. Det var ju inte det jag ville. Det var ju degree jag ville ändra på. 80 grader, 90, 100 grader då. 100 grader. Då blir det mitt på 130, 140. 40. Vi vill väl bara ha 140. 160. 90. Det är mitt på. 110 då. Och blir den också mitt på. Jag tror inte det kommer fungera att jag gör så här. Men jag kan ju verkligen få den att bli precis så som jag vill. Som tar jag till exempel 200 grader. 240. Försöker alltså nu få den att 250. Att inte interfera med den där. 260. Vilken tur att jag kan räkna så bra. Eller inte. Ta 270 då. 270. Så jag kan få dem att hamna liksom vad jag vill egentligen. Ja. 280. Så. Då har jag ju fått så. Och så kan jag ju köra fillets. Puff. Puff. Det här känns ju inte riktigt helt som jag vill att det ska vara då, men i alla fall. Men det blir ändå coolt på något vis. Kan vi ju ta rendering och färglägga lite coolt. Mera ljus vill vi ha. Faces. Tror att det är den här som jag har valt att den ska lysa i mörkret. Och så vill jag väl ha chrome runt omkring. Eller det är ju aluminiumsatin. Nej, jag vill ha chrome. Har jag chrome någonstans? Favorites. My appearances, metal. Nej. Okej, det får väl gå dit då. Metal
copper gold. Gold. Det blir coolt. Så. Så nu ser ni att det blir ju liksom mörkt ändå. Och det är ju för att jag har valt att ha så lite ljus. Det vill jag ju inte. Då får man ju öka ljuset på själva vyn där. Så tar vi den. Lampa. Lampa. Världens coolaste knapp blir detta. Sätt din stil. Bara gödsla med. Vad händer där då? Så, bara för skojs skull, och så tar vi väl gold där då. Puff, så. Och nu då, om jag gör den här lite ljusare, så tar vi bort alla struntgrejer här. Och det är ju setup, och så tar vi väl en 500 då. Eller ska vi ta en sån här cool environment field. Och så får vi ta show flat and ground reflections. Environment, vad händer med environment? Det ska finnas någon show environment. Depth of field. Color, solid, color, environment, way. Ja, den är, nej, det var inte snyggt. Så. Kan ni se vad det har blivit av det här? Tar vi photo booth. Det är mer naturligt ljus. Tar vi de 1000 lux som de brukar ha? Ja, det är 1000 lux redan. Så. Man ser inte så mycket ljus från dem där. Men det kan man ju greja med också. Så kan man ju ändra. Ja, men, om man ändrar advanced. Så har jag ju valt emissiveness 300. Men jag skulle ju kunna välja 500 där till exempel. Bara för att det är så roligt. Puff. Apply. Ljuset, färgen en liten annan. Liksom från dem. Så det blir inte riktigt som man tänker sig. Och så tar vi rendering. Det blir riktigt coolt. Men det är kul att man kan göra såna här grejer. Och nu när man kommer på hur man ska göra det så blir det ju ännu bättre nästan. Och det är så sjukt enkelt att göra saker ibland när man väl vet vad man ska göra. Och jag tror att ni förstår vad det är jag vill göra. Jag har nästan lyckats lösa grejerna då som jag ville. Så fundera på att rita om knappen från grunden, va. Ett offset plane får jag nog ha därifrån. Men jag har fortfarande inte kommit på något bra sätt att göra de här hålen in i knapparna. Det har jag faktiskt inte kommit på riktigt hur jag ska göra än. Men det kommer väl, jag kommer väl på något.
Om för de som inte vet vad jag menar så är det ju alltså de här hålen. Ska jag liksom ta ett plan, offset till den här, rita de här uppifrån, två construction lines ut för varje hål. Och sen göra ett plan in här och ett plan in där. Eller hur ska jag veta hur djupt det ska vara? Det borde ju vara ett plan ifrån centrumknappen i så fall. Det vet jag inte riktigt hur jag gör. Det här tåls att tänkas på. Ja, tack för att ni tittade.